Hej, Fredrik här med en ny video. Jag har gått och köpt nya hjulramper till vår husbil. De gamla var väl använda, som ni ser på bilden här. De är spruckna, ja, och så vidare. Jag har fått lite tips hur vi kan förbättra hjulramperna, samt så har jag funderat lite på, vi är ute och åker vintertid också, så jag har lite idéer jag ska testa. Så är ni intresserade på att se vad jag ska göra med mina nya hjulramper, så häng med och kolla i videon. Ja, som ni ser här, helt nya Thule hjulramper har jag köpt. Vi hade Fiammas hjulramper förut. Nu testar jag Thules hjulramp. Och som ni ser på undersidan här så är det håligheter. Här är det håligheter. Och det tänker jag med tips fylla med fogskum. Jag fick tips förut angående det. Och jag tänkte igenom det och tänkte så här att ja, om du har ett rum med 4 väggar så är det ju ganska enkelt för rummet att ramla in. Om du fyller rummet med någonting så är det kanske svårare för väggen att falla in. Så det kanske bygger upp fackverket. Så att det kommer jag testa med de här nya hjulramperna då. Och det är första tipset. Sen kommer ett tips till som jag kommer att fixa till efter jag har lagt in fogskum i alla de här håligheterna. Så att jag börjar nu då och lägger in fogskum i håligheterna. Ja, så där. Då har jag fuktat dem. Det står så på bruksanvisningen här. Ytorna ska vara rena och fettfria. Och PU-skummet då härdar med hjälp av fukt. Och ytorna ska därför alltid fuktas före användning. Ja, så att jag har fuktat de här nu då. Skakar lite lätt. Det här fogskummet går att handla på vilken byggaffär, byggvaruhus. De har olika fogskum på hyllan där. Så att ja, vi börjar. Och det här expanderar, det växer väldigt fort. Så att om vi fyller igen här. Och så går vi på nästa. Och så nästa. Det här byggskummet är väldigt klibbigt. Så passa er när ni håller på här. För att skulle ni få det här på händerna eller det medföljer handskar. Skulle ni få det här på händerna så sitter det som berg. Så här fortsätter vi. Som ni ser så växer det. Och det här kommer ju att stelna efter en timme och då kan man skära bort det som är överflöda. Så att jag fortsätter och fyller det här. Ja, som ni ser så har jag gått in i garaget. Det är mörkt ute, men fogskummet har härdat klart. Och det har ju växt som tusan och jag lär mig aldrig. Fogskum, det är otroligt vad det expanderar tills det har härdat klart. Men nu har det slutat växt och nu har det stelnat och så vidare. Så ni ser att jag har dukat fram en kniv där så att det är bara att skära bort överflödet. Det är som frigolit och med tanke på vikt och så vidare så är ju det väldigt bra att det inte väger någonting då. Så det är nästa sak jag gör nu. Jag skär bort det överflöd. Nästa. Ja, sådär. Då har jag tog en såg helt enkelt, en fogsvans och sågade bort resterna av fogskummet. Så nu har vi fyllt alla håligheter. Så att nu känns det som att ja, upp till bevis. Får vi se. Men jag tror på det. Fackverket som ni ser med håligheter är fyllt med fogskum och det är som ett liknande frigolitmaterial. Ingen vikt, det väger ju ingenting. Så att då var det klart. Nu till nästa tips då.
Ja, som ni ser i min hand här så har jag dubb, skruvdubb, Bronco skruvdubb 12 mm. Och vad ska jag göra med de här då? Jo, min erfarenhet när vi har varit ute på vintern och campat och ska ställa upp bilen. Då lägger man hjulramperna framför hjulen och så ska man åka upp på ramperna. Är det ett halt underlag, ramperna får inte fästa och hjulen trycker ramperna som projektiler fram. De skjuts fram helt enkelt. Och då tänkte jag, då sätter jag dubb på hjulrampen. Och då tänkte jag sätta längst med här dubb på båda sidorna. Så att rampen får fäste i marken och inte sticker iväg då. För det var omöjligt på ett ställe för 2 år sedan. Det gick inte att åka upp på rampen. Jag fick hålla på med springa och hämta ris och grejer för att lägga under rampen så den fick fäste och inte stack iväg när man skulle upp på rampen. Så att det är nästa då. Ja, det är lite vad det heter, skruvdubb. Jag borrar först med en liten borr, ett hål, och sen sätter vi dit skruvdubben och så skruvar vi fast den. Det är precis vad det är, skruvdubb. Och så skruvar vi tills det tar stopp. Där. Ja, fortsätter. Nästa dubb. Dubben är på plats. Jag är supernöjd och taggad för att testa det här nu när det blir snö och is där ute. Dubben bygger ungefär 4 mm. Så att jag tror att det blir perfekt. Och sen ska vi se om den håller ihop bättre än våra gamla Fiammas. Nu när vi har fyllt ska vi se om teorin håller i praktiken här nu. Men de här dubbarna, de tror jag verkligen på. Slippa att de här ramperna sticker iväg som projektiler när man ska upp på dem. Ja, jag är jättenöjd. Ja, då är det bara ut och testa min nya hjulramp. Nu är den förberedd inför vintern med dubb. Som jag visade. De sitter här nu. Och de här skruvdubbarna, de kan jag rekommendera att ha till era fyrhjulingar om ni har. Jag testade på fyrhjulingen nu 5 år sedan och skruva in dem i klackarna på däcken då. Och det var riktigt bra. Fick jättebra fäste med de här Bronco skruvdubben. Åkersklippa, har man inte snökedjor till åkersklippan på vintern när vi kanske använder den till att ploga vägar och så vidare, kan man sätta i de här skruvdubbarna. Ja, som sagt var, det var allt för den här gången. Ta hand om er där ute och som vi brukar säga på den här kanalen, kör snyggt. Nu är det upp till mig. Ut, testa. Jag får återkomma med testresultat när vintern kommer. Kolla lite med frigoliten här nu om den blir mer hållbar. Ni får jättegärna mejla och fråga eller ta kontakt på annat sätt. Hur går det med hjulramparna? Ja, så är det. Prenumerera jättegärna på vår kanal och framförallt kommentera. Jag tycker det är superkul och få en dialog med er via kommentarsfälten. Så tills nästa gång, ta hand om varandra, kör snyggt, hej på er!